igen och hjärtligt välkomna till Alfa, Beta och Gamma skolan på webben. Du hittar fler lektioner som vanligt på vår hemsida www.matematikabg.se. Den här lektionen heter 3.6 mönster och vi ska börja med att titta på geometriska mönster. Här ser du tre stycken figurer och i figur nummer 1 så har jag skapat en kvadrat med hjälp av 4 stycken tändstickor. I figur nummer 2 så ser du att det är 2 stycken kvadrater, men det går då inte åt 8 stycken tändstickor utan det går bara åt 7 stycken tändstickor. Därför att du behöver ju endast lägga till de här 3 tändstickorna för att det ska bli 2 kvadrater. I figur nummer 3 så ser du att jag har lagt till ytterligare 3 stycken stickor. Vilket gör att det sammanlagt då är 10 stycken tändstickor som bildar 3 stycken kvadrater. Och tar man antalet stickor till exempel i figur nummer 3, då är 10 stycken. Och sen subtraherar vi antalet stickor i figur nummer 2, den som var innan. Där var det ju 7 stycken. Så får vi att differensen är 3. Att differensen är 3 betyder alltså att antalet tändstickor ökar med 3 för varje figur. Det kan också finnas mönster i talföljder. Och här ser du en talföljd som jag skrivit upp. 1, 5, 9, 13, 17. Och då kan vi ta reda på differensen genom att välja 2 tal i den här talföljden. Till exempel 17. Och så subtraherar vi talet som är innan, det vill säga 13. Och då får vi differensen 4. Om differensen är 4 så ökar alltså värdet med 4 för varje tal i talföljden. Ett mönster kan ofta beskrivas med ett algebraiskt uttryck, till exempel 2n plus 3. Bokstaven n betyder då talets nummer i den här talföljden. Så om n är lika med 1 så betyder det alltså att det är det första talet i talföljden. Om n är lika med 2 så betyder det att det är det andra talet i talföljden och så vidare. Nedanför här så har jag skrivit upp en tabell och då ser ni just på första raden att n är lika med 1, det vill säga det första talet i talföljden. Och då får vi reda på det genom att helt enkelt beräkna uttryckets värde för n är lika med 1. Och 2n, det var ju samma sak som 2 gånger n och sen plus 3. Så om vi räknar ut då talet så får vi ju då, när n är lika med 1, så får vi 2 gånger 1 plus 3. Och eftersom vi ska beräkna multiplikationen först, så gör vi det. 2 gånger 1, det är lika med 2. Och sen plus 3 har vi kvar då. Vilket är lika med 5. Så att det första talet i den här talföljden är alltså talet 5. Nu tittar vi på det andra talet i talföljden. Det vill säga när n är lika med 2. Då stoppar vi in det. Och beräknar uttryckets värde. Så då får vi 2. Och istället för n då så sätter vi in en 2. Och sen plus 3. Sen beräknar vi multiplikationen först. 2 gånger 2 är lika med 4. Och så spar vi additionen till sist. 4 plus 3 det är lika med 7. Så det andra talet i talföljden är alltså en 7a. Och sen så beräknar vi det tredje talet i talföljden. Genom att beräkna 2. Och sen istället för n så stoppar vi in en 3a. 2 gånger 3. Och sen plus 3. Vi beräknar multiplikationen först. 2 gånger 3 är ju 6. Och sen till sist additionen. Och 6 plus 3 det är lika med 9. Så att det tredje talet i talföljden är alltså en 9. Vill man så kan man ju beräkna det hundrade talet i talföljden. Det vill säga när n är lika med 100. Och då kommer man få 2 gånger 100 plus 3. Så beräknar vi multiplikationen först. Det är lika med 200 och sen plus 3. Vilket är lika med 203. Alltså det hundrade talet i talföljden är talet 203.
Då ska vi avsluta den här filmen med att titta på ett exempel. Talen i en talföljd kan beräknas med uttrycket 3n minus 1. I det här uttrycket så är n lika med 1, n lika med 2 och så vidare. A. Vilka är de tre första talen i den här talföljden? Ja, då ska vi se. Då skriver vi A här till att börja med. Och uttrycket är ju då 3n minus 1, eller så kan man också skriva 3 gånger n minus 1. Och det första talet får man ju genom att sätta in n är lika med 1 i det här uttrycket och sen beräkna uttryckets värde. Så n är lika med 1, det ger värdet då 3 gånger, och sen istället för n så stoppar vi in en etta, och sen minus 1. Och när vi beräknar det här så måste man ju då komma ihåg att beräkna multiplikationen först. 3 gånger 1 är lika med 3, och minus 1 har vi sen kvar, och 3 minus 1, ja, det är ju lika med 2. Det andra talet får vi genom att sätta in n är lika med 2, och det ger då 3 gånger 2 minus 1 som är lika med. Så beräknar vi multiplikationen först. 3 gånger 2 är lika med 6 och sen minus 1. 6 minus 1, ja, det är lika med 5. Och sen, ja, det tredje talet. Vi skulle ju ta reda på de tre första talen i den här talföljden. Så då får vi sätta in att n är lika med 3 också, som ger 3 gånger 3 minus 1, vilket är lika med 9 minus 1. Och det här är då lika med 8. Då har vi beräknat de tre första talen i talföljden, och det är talen 2, 5 och 8. I B-uppgiften så ska vi använda uttrycket och räkna ut det 50:e talet i talföljden. Det innebär ju alltså att i B så är n lika med 50. Och då gör vi precis som vi gjorde i A. Att n är lika med 50 ger 3 gånger. Och så sätter vi in då talet 50 istället för n. Subtraherar 1 och sen så beräknar vi vad det här blir. Och då räknar man ju multiplikationen först. Så 3 gånger 50, det är ju 150. Och sen minus 1. Och det här är ju då 149. Och då kan vi skriva ett svar. A. De tre första talen är 2, 5 och 8. Och i B. Det 50:e talet är talet 149. Och det var allt för den här gången. Men kika gärna in på vår hemsida www.matematikabg.se. För där hittar du filmer till alla avsnitt i alfa och beta och gamma. Tack så mycket. Hej då!